Hon levde ju på 1800-talet. Hon var ju författare. Hon var faktiskt en av de mest internationellt framgångsrika författarna som Sverige har haft någonsin. Hon var erkänd och stor, men på den tiden som vi alla vet så var kvinnors rättigheter otroligt restriktiva. Man var inte myndig som kvinna. Och Fredrika Bremer ville inte gifta sig. Och hon och hennes syster hade en väldigt tydlig kamp redan från början, från när de var tonåringar, kring just kvinnans rätt att få bli myndig. Så det blev ju en av de viktigaste frågorna i hennes liv, och romanen Herta tar ju upp det. Det är ju en idéroman kring just den frågan. Kvinnans rätt att få vara en fullständig egen medborgare med rättigheter och skyldigheter. Så det var ju den här lindan till det som sen blev rösträttskampen och hela suffragettrörelsen. Och Fredrika Bremer var också så intressant för att hon reste över hela världen. Hon reste till USA, skrev brev hem, otroligt frekvent brevskrivare. Det finns liksom 4 så här tjocka volymer med hennes brev, som då är breven från den nya världen, som USA eller Amerika då kallades. Och bara den resan, att resa ensam som kvinna med den klädsel som man skulle ha över Atlanten i en båt, att hitta olika värdar som kunde ta emot henne. Man får ju inte resa ensam då som kvinna. Så man måste ha, så att säga, förkläden, familjer eller män som bjuder in en så att man har någonstans att vistas och kunna gå runt i samhället. Men hon vågade det, hon var modig och hon hade liksom ett stort nätverk då globalt, vilket ju är anmärkningsvärt i mitten på 1800-talet. Och sen reste hon då också till Jerusalem för att så att säga teckna berättelser om den gamla världen, det vill säga den bibliska historien, och hur har samhället präglats av de idéer som kommer där ur, och vad kan vi i vår kanske då medborgerliga rättighetskamp också fånga upp för gods kring det här tankarna som finns, och ja, som hon kallade det då för den gamla världen. Nu är ju världen så vidsträckt och integrerad, och vi har ju tanken på mänskliga rättigheter är ju global och universell och så vidare. Men så var ju verkligen inte fallet på Fredrika Bremers tid, så hon var ju en pionjär och otroligt modig. Fredrika Bremer ville inte gifta sig. Hon ville vara en egen medborgare. Hon ville vara författare. Mycket av hennes kamp sprang ur ett behov av att bryta sig ur de här borgerliga bojorna. Hon satt på det kalla Årsta slott och virkade i ett hörn, och kvinnor förväntades vara kuttersmycken, små trevliga symboler som en liten krukväxt eller ett husdjur. Någonting väldigt trevligt som satt i ett hörn och inte gjorde mycket väsen av sig. Och de idealen kunde hon bara inte acceptera. Hon var en tänkare, hon läste allt hon kom över, hon ville förespråka kvinnans rätt till bildning. Hon hade den radikala, för tiden radikala åsikten att kvinnor är människor. Det var liksom hennes utgångspunkt. Därför så var det rent ideologiskt så att hon inte ville gifta sig. Det fanns tydligen någon romans som man kan läsa om som ju såklart komplicerar det hela. Så det hade ju varit så lätt att bara göra som man ska och också få lite utökade rättigheter i kraft av att man är en gift kvinna. Men hon gjorde inte det.